Då var tennisfesten igång här i Båstad och vi har två fantastiska veckor framför oss av högklassig tennis. Här bakom mig så värmer danska stjärnskottet Carolina Wozniacki upp inför mötet med Sveriges kanske bästa kvinnliga tennisspelare Sofia Arvidsson. De spelar senare idag och Carolina Wozniacki är inte bara favorit i denna matchen utan även i turneringen som stort. Okej, Adam. Du är bollkalle här i år. Ja. Hur är det? Jo, det är jättekul. Får komma så nära spelarna och sånt. Har du någon favorit? Ja, Carolina Wozniacki. Varför är hon favoriten? Hon spelar bra tennis och kul att se hon spelar. Hur långt tror du att hon går i turneringen? Jag tror hon tar hem hela turneringen. Är det någon speciell anledning till att du kommer till Båstad? Ja, det är för att se tennis. Och nu har du hört att jag kommer från Danmark, så Caroline har självklart trukket mycket. För jag syns hon spelar fantastiskt gott, så vill jag gärna se henne spela live och uppleva det. Så därför så har vi faktiskt valt att vara här i de dagar kvinnoturneringen den kör. Är ni många danskar som kommer hit, tror du? Ja, det tror jag faktiskt. Jag hade intryck av att i sista år var det många danskar hopp. Det var jag inte själv, så jag tror det kommer många danskar. Det är ju inte rätt lång väg från Danmark. Hur går det för Caroline då? Vad säger du? Hur tror du att det går för henne? Ja, men hon borde ju kunna hålla sin första sidning, så jag tror gott hon kan vinna. Är det någon speciell spelare som lockar? Nej, men hon den danska tjejen är ju intressant att se. Hon har gjort bra ifrån sig. Carolina Wozniacki heter hon. Hon möter ju Sveriges kanske främsta hopp i den här turneringen, Sofia Arvidsson. Men du tror att hon vinner då? Ja, det tror jag. Jag tror tyvärr inte Sofia har så mycket att sätta emot. Hur pass intresserad är du av tennis då? Jag är intresserad av att titta på tennis. Jag spelar inte tennis själv, men det är intressant. Det är spännande. Ska du göra någonting annat när du ändå är i Båstad? Sola och bada om vädret är bra.